Välkomna till ännu ett avsnitt här på Car Explorers. Idag befinner vi oss i Volkswagen Showroom i centrala Stockholm för att titta på hela 3 stycken nya bilar. Och det är nämligen Volkswagen ID.7, elbilsedanen som vi har väntat på, och den nya generationen av både Volkswagen Passat och Volkswagen Tiguan. Just i den här videon kommer vi fokusera på ID.7 och om vi har tid så kommer vi lansera ett till klipp där vi tittar på Passaten och Tiguanen. Och det här är alltså en statisk visning där vi fokuserar på de allra viktigaste punkterna och en snabb genomgång här om bilen. Vi hoppas att framöver eller i framtiden så kommer vi få möjligheten att provköra ID.7 och då gå in på mer detaljer. Med lite bakgrund, vad är Volkswagen ID.7 för typ av bil? Jo, det är en lite större elbilsedan som vi har väntat på ett tag. Den bygger på MEB-plattformen som då delas med bland annat Volkswagen ID.5 och Audi Q4 e-tron bland annat. Och sett till pris, det har vi fått lite information om. Priset börjar på lite drygt 660 000 kronor. Räckvidden på värstingvarianten är upp till 700 km. Och bara genom att titta på dessa 2 parametrar så kan vi direkt se att det här kommer bli ett väldigt intressant tillskott på den svenska elbilsmarknaden. Och hur är det då med konkurrenter? Jo, det är allt ifrån Tesla Model S till Mercedes EQE, BMW i4 eller varför inte Hyundai Ioniq 6. Och de 3 sistnämnda bilarna, de har vi faktiskt nyligen provkört här på kanalen. Så titta gärna på det för att se vad vi tyckte om de 3 sistnämnda konkurrenterna. Och när ni ändå tittar på våra videos och om ni gillar vår content, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar verkligen bara några sekunder men betyder verkligen oerhört mycket för oss. Och en sista sak innan vi tar vårt snabbt varv runt bilen här. Mer om pris, räckvidd och batteristorlek, det kommer vi gå igenom här i slutet av videon. Låt oss då ta ett snabbt varv runt ID.7 här, Volkswagens nya flaggskeppsmodell när det kommer till elbilar. Och om vi börjar här i fronten, då har vi en ganska så diskret front som inte skriker elbil. Det är något som vi gillar. Det är inte något futuristiskt påhitt. Vi har även ett längsgående ljus här, något som vi känner igen från andra elbilsmodeller också. Och i mitten har vi ett Volkswagen-emblem i lite retrostil skulle man kunna säga. Man skulle kunna tro att den här bilen har en frank, dessvärre har den inte det. Men vi kommer gå in på bagageutrymme lite senare här i videon. Det här ska ju vara Volkswagens mest aerodynamiska elbil hittills. Vilket är en bragd i sig. Och något som vi ser här är bland annat att det finns riktiga vänt för just öka den här aerodynamiska egenskaperna på bilen. Om vi då tittar på bilen från sidoperspektivet så kan vi se att det är en ganska så stor bäst det här. Nästan 5 meter lång. Den ser nästan lite utdragen ut här på slutet då. Man kan nästan undra vem får plats här i baksätet, och det kommer vi hoppa in här och titta lite närmare på alldeles strax. Aerodynamiska dörrhandtag, om man kan kalla det så, det har vi här också. Nu har vi gått runt bilen på vänstersidan. Skulle vi ta det andra varvet på högersidan, då har vi laddluckan här ungefär längst bak. Då står vi här bak på bilen och vi ser direkt att vi har en viss favorit, nämligen det här längsgående ljuset som vi känner igen från många andra bilar också, men som gör sig väldigt bra här på ID.7 också. Och om vi zoomar in lite på baklyktan så känner vi nästan igen designen från en viss annan konkurrent vid namn Tesla Model S. Håller ni med om den liknelsen eller inte? Och när vi ändå står här bak på bilen så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Jag öppnar det lite snabbt. Så kan vi redan nu se att öppningen är ju väldigt stor, så absolut inga problem att lasta större paket från IKEA eller liknande. Något som är faktiskt lite av en utmaning hos vissa av konkurrenterna som vi nämnde tidigare här i videon. Och vi ser även att vi har väldigt mycket utrymme, närmare bestämt 532 liter, så trots att vi inte har en frank så har vi totalt sett en hel del lastkapacitet. Då sitter jag här i baksätet och jag har ställt in förarsätet som om det vore jag som körde. Och vi kan se direkt här att jag har otroligt mycket plats här i baksätet. Väldigt mycket plats här till förarsätet. Jag har även gott om plats för huvudet. Och även värt att tillägga att Pavel, som är drygt 1,90 cm lång, han får faktiskt plats här i baksätet utan att slå i huvudet i taket. Så det är faktiskt något väldigt positivt här i bilen.
Sätet är väldigt bekvämt. Jag tycker att jag har bra stöd här för mina ben. Så sätet är verkligen på rätt höjd så att säga och golvet är inte allt för högt. Om jag lutar mig bakåt också lite så kan jag faktiskt titta ut mot himlen, eller i det här fallet taket på showroomet, för jag har ett väldigt trevligt panoramatak här precis ovanför mig. Så för att summera, ett väldigt trevligt baksäte här i Volkswagen ID.7. Då har jag hoppat in här i förarsätet och vi kommer faktiskt börja med lite beröm till Volkswagen här för att man har lyssnat på sina kunder. För det är ju så att kunderna, speciellt till de tidigare ID-bilarna, de hade främst 2 stycken klagomål. Nummer 1, interiörkvaliteten, den var inte helt på topp. Och nummer 2, infotainmentsystemet, det laggade lite, det var inte heller helt perfekt. Och här ser vi verkligen i ID.7 att man har tagit till sig kritiken och förbättrat det. För om vi börjar med den första punkten, interiörkvalitet. Om jag vänder mig om här och tittar lite snabbt på bara dörrpanelen. Den känns ju så pass mycket bättre. Den känns ganska premium skulle jag vilja säga. Inte riktigt på Audi-nivå, men ändå en väldigt trevlig dörrpanel. Många mjuka element här. Men det känns verkligen riktigt bra. Även sätet skulle jag säga. Väldigt bra stöd här åt sidorna. Bra stöd för benen också. Nästan lite sportigt skulle jag vilja säga. Framför mig har jag en ratt. Väldigt bra och trevligt grepp. Platt botten. Och framför mig har jag en jätteliten display. Jag skulle säga alldeles för liten, där vi har bland annat en hastighetsmätare. Som tur är så har man en head-up display också så att man kan se hur snabbt man kör. Så det är väl bra på så sätt. Men den här skärmen kunde varit så pass mycket större och tydligare. Infotainment-skärmen 15 tum. Och här har vi också sett den stora förändringen. Så vi har faktiskt lekt runt här och navigerat runt i infotainmentsystemet i ungefär 20 minuter. Och vi har inte lyckats få till att den ska hänga sig, vilket är ett väldigt bra betyg här för infotainmentsystemet. Det känns responsivt, det känns rappt. Så bra jobbat här, Volkswagen. Men det ska ändå sägas att här har vi inga fysiska knappar och det är inte helt perfekt. Man skulle gärna vilja ha fysiska knappar, för till exempel ska jag göra något åt temperaturen eller fläkthastigheten snarare, då måste jag gå in i infotainmentsystemet, jag måste vrida och liksom så här kan jag hålla på och ändra istället för att bara göra det med en knapp eller ett vred. Det här är inte helt perfekt, man skulle föredragit lite knappar. Få tillverkare som verkligen lyckas ta bort alla knappar och få allt infotainmentsystem och få det bra. En sak som däremot är bra i den här ID.7 och med den här nya infotainmentskärmen, det är att dessa sliders för bland annat temperatur, de har blivit belysta. Så på natten så kan man faktiskt se att man ändrar temperaturen och hur man ska ändra den. Centerkonsolen, här kan vi titta lite närmare. Och det här är väl vårt enda klagomål här, att dessa luckor, de känns inte jättebra. Här kunde man kanske jobbat lite mer på kvaliteten. Men sett till förvaringsutrymme, det har vi 2 stycken mugghållare, plats för induktiv laddning, 2 USB-C-uttag. Och här under armstödet så har vi ett jättedjupt fack. Så väldigt bra med förvaring här. Och som tidigare nämnt, ett stort lyft både på interiörkvaliteten och även infotainmentsystemet. Så här känns det verkligen väldigt bra i ID.7. I dagsläget är det enbart en variant av ID.7 som går att beställa. Då med ett 77 kWh batteri, en räckvidd på upp till 618 km och ett grundpris på drygt 664 000 kronor. Bilen kan snabbladdas med upp till 170 kW. Framöver ska även ID.7 erbjudas med ett batteripaket på 86 kWh där räckvidden ska vara upp till 700 km. Priset är ännu inte satt.